välkomna till en ny liten vlogg. Jag tänkte det var sjukt länge sedan nu. Så jag tänkte att det är dags. Jag tänkte att jag ska filma. Alltså jag har gjort, alltså hur länge sedan var det? Jag har ju inte filmat sen. Ja, jag filmar Åland. Och herregud, jag skulle, alltså vi åkte ju till Grekland. Jag har haft semester, jag har skatat mycket. Update om lägenheten. Jag är sponsrad av ett företag som jag också ska prata om. Så jag tänker att ni får följa med mig idag. Idag är det måndag. Jag är jävligt ledig idag. Så det är sjukt skönt. Så jag har varit hemma. Jag har varit ute med Gucci Bell. Jag gick upp tidigt i morse. Jag har badat, haft hårinpackning i håret. Dock syns inte det. Alltså när jag borstar mitt hår så får jag sånt jävla rufs. Jag ska inte borsta håret för då är det mer lockigt och det ser mer, vad säger man, det är nyklippt och nyfärgat, men det ser, ja men det blir liksom en ristipp så här när jag borstar. Det har aldrig blivit det här, så jag ska fan sluta borsta håret alltså. Ja, jag har ju hoppat in några helger nu, så att jag jobbade i lördags och då får jag vara ledig idag, vilket är sjukt jävla nice. Jag älskar att vara ledig på en vardag. För då har man tid och som nu, jag tvättar, jag har dammsugit, jag har städat köket, jag har diskat, jag har plockat undan grejer. Alltså jag har köttat, jag har sorterat lite kläder, jag har plockat i ordning i hallen, jag ska moppa sen. Men strax måste jag gå ut och gå med Gucci Bell och jag tänker att det var så jävla länge sedan jag filmade nu. Så jag tänker att jag börjar med, där ska jag säga, den här videon. Anledningen till att jag spelar in den här videon är för att jag har ju i tidigare videos trott att jag har haft diskbråck. Nu har ju jag röntgat ryggen, jag gjorde det här för ganska länge sedan, typ ett halvår sedan. Och då har jag då fått svar att det är inte diskbråck. Men det kommer jag komma tillbaka till. Och jag ska prata om produkter som har hjälpt mig något så fruktansvärt. Det är så jäkla bra. Men jag tänker att vi börjar. Nu får ni ta den här lägenhetstouren med en nypa salt. För det är fortfarande inga speglar uppe. Inga tavlor uppe. Det fattas gardiner lite här och där. Det fattas nattusbord i sovrummet. Alltså hallen är inte färdigmålad. Det saknas lite lister här och där. Så är det om man bor med någon som inte är direkt händig. Då händer det inte så jävla mycket om jag inte gör det själv. Men jag kan visa i alla fall hur lägenheten ser ut och lite sådär. Så jag tänker att vi börjar med det. Att vi kan börja i hallen. Så det här golvet har vi då lagt. Beige marmorgolv. Så har man en liten garderob här med spegel. Vilket jag tycker är jävligt nice. Med lite vinterkläder eller jackor. Bla bla bla. Den här spegeln har ju då inte kommit upp. Sen här är mitt badrum. Nu håller jag på att tvätta det här inne. Men det är badkar. Här har man lite yta när man har tvättat och sådär. Det är kanonbra. Tvättmaskin och torktumlare. I förra lägenheten hade vi ju bara en tvättmaskin och torktumlare i samma. Så där tänker jag att man ska byta till. Den där ska bort helt och hållet. Och så kan man ha tvättkorgen där under. Här ska det byta. Det här är ju alltså plastgolv. Jag gillar det. Så här ska det bli kakel. Jag vill ha vitt marmor med guld. Överallt. Tak. Och byta badkaret också. Jag gillar inte det här. Jag vill ha bubbelbadkar som förut. Men annars generellt så badrummet är helt okej. Okay. Ja, så har vi vardagsrummet. Ny soffa, ny matta, nytt bord. Så här ändå ganska trevligt. Gucci Bell har sin nya plats, det är under soffan. Hej gumman, hej älskling. Hon älskar att ligga under soffan. Älskar ju trä, så det här är ju träbord. Det är trä här under med. Vi ska byta ut den här gamla tv-bänken till trä också. Vi pratar om att kanske ha träpanel här.
Sen här ute är ju inte ordning alls. Men här har vi balkongen. Så där har vi vår lilla grill. Så har vi lite... Ja, alltså det är verkligen inte ordning här, så jag vill inte ens visa. Men en liten soffa, här ska vi också göra om massor. Här är mina tomatplanter. Ja. Jag såg att Gucci Bell hade lagt en crap på golvet där. Yes. Så. Så går vi vidare. Här är vårt lilla barskåp. Eller vad man säger. Här ska vi också upp någon nice tavla. Där ska det också upp två snygga tavlor. Här har vi matsalen. Här saknas också gardiner. Kanske något snyggt som står i hörnet där. Men det är ändå nice. Så här sitter man ju och käkar. Så här har vi köket. Här har vi samma golv. Sen, det här var ju köket, så här ser det ut när vi köpte det. Och jag gillar det ju inte. Alltså det är helt okej. Helt okej. Men jag gillar ju inte det grå. Alltså jag vill inte ha grått, jag vill ha beige eller trä. Sen vill jag ju ha något snyggt marmor. Något snyggt marmor. Men ja, ändå trevligt. Så är vi tillbaka i hallen igen. Så här har vi till badrum. Där tänker jag bara visa lite så här. Ett till badrum. För det är väldigt stökigt där inne. Så här har vi ett kontor. Här är det också superstökigt. Men här inne finns det lite... Ja, det är Kalles kontor. Därför är det så jävla stökigt. Så har jag en liten... Gud, vi ska gå ut alldeles strax. Så här är det inte heller i ordning. Garderoben är inte i ordning satt. Och jag ska upp lite tavlor och grejer här. Men här är min garderob only. Så det är nice. Så lite tvättställ och grejer, för det ser jävligt ut just nu. Sen har vi sovrummet. Här har vi inte heller fixat så mycket. Det är bara en säng här just nu. Så Gucci Bells lilla säng. Så här ska det ju... Två fina nattusbord. Jag vet inte om vi ska ha något snyggt här. Kanske någon fin tavla eller så. Lite växter och sådär. Men ni vet hur det blir. Man liksom flyttar in. Och så vi var tvungna att måla om i varenda rum och sådär. Och det lades golv. Och, alltså när man väl har flyttat in sina grejer. Man bara, jag gör inte ett skit mer nu. Jag skiter i det här. Nu ska jag gå ut och gå med Gucci Bell. Det är så fint. Du är ju busig. Ja, du är skitig också. Skitig är du. I like my coffee black, wife too. Don't turn this into controversy, it's my boo. I can make a quarter million off a haiku. And I can make another quarter off at times too. If it's money on the table, I'll be on it like Bobby or Epic. You peep the aesthetic, it's hard to forget it. I hear you talking, but you're hardly right. I'm the voice of your prototype. Summertime and NY. Det är så sjukt. Förra veckan var det liksom 29 grader och det är i mitten av september. Jag har bara sugit in varje dag. Här är det också svinrolig minigolfbana. Som vi körde i somras. Och sen lite längre bort där så är det även äventyr. Sen här bakom där är sjukaste hinderbanan. Alltså värsta, vad säger man? Värsta så här. Oh, jäklar vad rädd jag blev. Så här hinderbana som man har på tv typ. Svinnice! Så där, då har vi gått en liten promenix i skogen. Men då återgår vi till mitt ryggproblem. Jag har gjort två videos tidigare. Och då har jag pratat om diskbråck och om att träna bort det. Ja, när jag flyttade hem, jag bodde i Spanien i ett par år. Så när jag flyttade tillbaka till Sverige så...
kom jag i kontakt med en kirurg och jag fick en ganska snabb tid för röntgning. Annars kan det ju ta alltså, ett år eller så innan man får tid. Jag fick en tid inom ett par månader och det, nu var det ganska länge sedan. Men då fick jag svar och jag har ju hela tiden trott att det har varit diskbråck. För det har gjort så fruktansvärt ont och alla ni som har sett videosarna innan vet ju om problemen. Och ni som har det själva vet hur fruktansvärt ont det gör. Att man är sängliggandes, man har jättesvårt att böja sig och olika positioner, man kan knappt gå. Och alltså det är jättebesvärligt. Men då, jag har ju då problem i L4 och L5, alltså i ländryggen. Då har jag fått mina röntgenbilder och de ser ut så här. Så ni kan se där längst ner, där är det helt svart. Så där har ju inte jag någon disk överhuvudtaget. Så mina ben gnager på varandra och nerver kommer i kläm. Därför har jag haft så fruktansvärt ont. Så ja, det var som en dödsdom. Liksom, så här. Ja, du kommer aldrig bli bra. För så är sanningen. Jag kommer aldrig någonsin bli bättre i min rygg. Men det jag gör är ju att jag tränar, jag kör mycket yoga, pilates är ju bra. Alltså man använder sin egna kroppstyngd. Yoga framförallt för flexibilitet och rörlighet. Skulle jag inte gjort yoga under den här perioden, jag skulle inte ens kunna få på mig skorna. För man blir ju jättestel i ryggen. Så jag har fortfarande ont dagligen. Alltså jag så. Det har blivit bättre. Men de tre senaste månaderna nu har jag börjat med CBD-produkter. Jag är till och med ambassadör för naturecan.se. De är störst med CBD i hela världen. Det finns alltså i USA, UK, i massa olika länder. Den här sidan är svensk. Och där kan du beställa allt från kosttillskott till olika CBD-produkter. Och för att förklara lite vad CBD är, så dels gillar jag CBD för det är naturligt. Jag gillar inte att ta en huvudvärkstablett om jag har ont i huvudet, för det är en massa kemikalier man drar i sig hela tiden. Och jag gillar inte det. Det är ju från hampaplantan. Men det är inget THC i, så du blir ju liksom inte hög. Det är superpopulärt runt om i hela världen. Det är bara vi i Sverige som är lite efter. Men då tänkte jag presentera mina favoritprodukter. Och sen kommer jag även erbjuda en kod för er som vill testa på det här. För jag kan säga att sen jag börjar med CBD sover jag bättre. För alla vet ju, ni som har ryggproblem, att det är jättesvårt att sova. För när du ligger i en position så vaknar du sen och har svinont. Varje morgon jag vaknar brukar jag alltid ha extra ont i ryggen. Men jag tar CBD varje kväll innan jag går och lägger mig. Och det är bra för att det är antiinflammatoriskt. Vilket är bra när du har någon form av skada. Ja, så då tänkte jag börja då. Först och främst en grej jag tar varje dag. Det är Nature Cans multivitamin. Det har allt. På tal om det så ska jag ta en nu. För jag har inte tagit någon idag. Så. Sen brukar jag alltid börja dagen med Lion's Mane. Det här är då Lion's Mane i form av gummies. Jag har inte heller tagit någon idag. De här gör att man blir pigg och ja, de funkar verkligen. De flesta vet nog vad Lion's Mane är. Man kan ju köpa något slags pulver och blanda ut det med vatten och dricka det som ett substitut för kaffe. För kaffe vet man ju, man blir pigg i 15 minuter och sen så får man downa det. De här Lion's Mane ska man ta 1-3 gånger om dagen. Jag brukar ta en på morgonen, en efter lunch och en på eftermiddagen. Och det här gör, jag dricker inte kaffe längre. Jag tar en kaffe på jag tar en kopp på morgonen. Sen efter maten, då vill man liksom ha en kopp kaffe typ när man jobbar. Jag tar en sån här istället. Hur bra som helst. Men det jag brukar ta på kvällen, det är CBD gummies.
Alltså de är så jäkla goa. Nu ska jag inte ta en. Men alltså, de ser ut så här. Som en vanlig gummy. Men de är så jäkla goa. Så man får nästan hejda sig att inte äta många. För jag skulle kunna äta upp hela den här burken. Men då skulle jag nog sova i 3 dagar efteråt. Så kan jag berätta lite vad CBD hjälper för. Det hjälper för humör, sömn, depression, stress, artros, ledbesvär, ländryggsbesvär, skador överlag. Alltså det hjälper Parkinson. Alltså det hjälper mot så himla mycket, och det här är då vetenskapligt bevisat. Och det här är alltså fakta, det här är inte bara jag som sitter och babblar. Och jag är ju som ett experiment, ett levande experiment här. Jag har haft min ryggskada i 4 år. Jag har lidit som tusan. Och inte först nu känner jag så här. Alltså så jag börjar ta det här. Då känner jag att jag kan gå djupare i mina yogapositioner. För och jag ska visa det sen när vi ska dra till gymmet. Så ska jag visa några övningar. Att i vissa övningar, jag kom inte längre. Men nu, eftersom att det är antiinflammatoriskt. Jag tror att CBD har hjälpt till att läka det här. Och jag försöker stärka upp muskler istället för min disk nu. Så att jag ändå ska kunna ha ett normalt liv. Men oh my god vad CBD har hjälpt mig. Jag märker det både med mitt humör. Jag har märkt att det hjälper mot min PMS. För oh my god. Min PMS är inte att leka med. Jag blir personligt förändrad. Jag får jättesvullen mage. Jag får så ont i mina boobs. Att liksom så fort kommer jag bara emot den. Eller Gucci Bell råkar kliva på min nippel. Alltså. Jag får så jäkla ont. Och sen mitt humör. Alltså jag är inte en trevlig lady när jag har PMS. Och nu, mensen bara kommer. Kalle är också helt chockad. Han bara, vad fan, du har inte haft någon PMS? Nej, så jag börjar med det här så har inte jag någon PMS längre. Det är helt otroligt. Sen finns det någonting, CBD-choklad. Då får man så här 10 förpackningar. Så är det 4 rutor i varje. Man kan välja att ta en ruta innan man går och lägger sig. 2 eller 3 eller 4. Jag tar 4. Supergoa, smakar typ som mjölkchoklad fast inte riktigt, lite mer fräsch, mer kakao smak. Sen finns det lemon and ginger hemp tea. Det här har jag faktiskt inte testat än, jag ska testa det ikväll faktiskt. Och då tar man ju då en tekopp på kvällen liksom. Då man kan kanske ha haft en stressig dag på jobbet. Man vill komma hem och bara varva ner och ta det lugnt. Man kanske vill komma in lite mer zen mode. Då är det här perfekt. Sen finns ju då CBD-olja. Olika former. Man tar några droppar under tungan. Låter det sitta där i 3 minuter. En minut. Och sen sväljer man det. Och CBD-olja finns i massa olika... vad säger man, styrkor. Den här är ganska svag. Nu har jag fått hem en som är på 20%. Den här är på 10%. Det finns även 30%, 50% och 60%. Den på 60% är den starkaste i Sverige. Den ska jag testa. Då räcker det nog bara med 2 droppar. Och så... Jo, det här ska jag också säga. När jag har träningsverk. Och du vet, man har en så sjuk träningsverk. Tar man lite CBD och så känner man att det släpper. Det finns även CBD-kräm för muskelvärk och så vidare och så vidare. Det finns kapslar, det finns hur mycket som helst. Sortimentet är jättestort. Så gå gärna in och kika på naturecan.se och använd min kod SM20 för 20% rabatt på hela din order. Super, super bra. Jag kan verkligen, verkligen rekommendera det här. Jag är superstolt ambassadör för det här företaget. Jag kan säga att jag skulle aldrig sitta och prata om någonting, om en produkt som jag själv inte tycker funkar. Eller som jag inte kan stå för. Så jag är jättestolt ambassadör över NatureCan. Så nu tänkte jag faktiskt att vi ska dra till gymmet. Så ska jag visa några övningar som är bra för stel ländrygg. Bra övningar för att stärka upp ryggen. Och det är superlätta övningar. Du behöver... inte ens en yogamatta egentligen. En yogamatta är ju bra ifall man halkar och sådär. Jag ska visa övningar som du gör bara med din kropp. Du behöver alltså inga
verktyg. Du behöver inte betala massa dyra pengar på gymmet. Vissa övningar kanske du redan har sett i tidigare videos. Men jag tänker att jag kör ett litet program som jag alltid gör när jag går till gymmet eller när jag stretchar. Så mår man alltid bättre i ryggen efter det. Yes, så vi ses på gymmet!